Känner det ens då på vilt 1.14 BGM med 8. Jag tror att det är episod 6 tror jag vi är på. Och vi är i en helt ny säsong här. Jag simulerar fram ända till försäsongen är vi just nu på. Sen är det några matcher i försäsongen, men först och främst tror jag att vi ska kolla in i kedjan för att se om några spelare har blivit bättre. För de brukar alltid bli några, lite bättre efter sådär säsongen. Nu ska vi se här då. Första kedjan, Kane, Bessa, Bob Ryan. Den är ganska fin. Sen har vi Turis Sabotka. Jag tror han, jag värvar han är nog i Free Agent. Det är ganska bra spelare. Zibanejad har vi där också. Han ska väl inte spela center. Ja, så där. Har vi någon Östol? Han är inte ens med i truppen. Fy fan. Vänta, vi tar den där. Greening, du får ta på bänken. Greening. Stoll, han är ju ganska bra faktiskt. Väldigt bra på försvar som man ser där i högra hörnet. Väldigt bra försvarsmenighet och allt sånt där. Så vi har centran, den här Smith, han har ju gått upp jäkligt mycket. 83, han var typ 79 eller någonting. Kolla, han blev riktigt bra. Riktigt bra. Oj då, ja. Men det där ska vi se försvaret också då. I Serki, eller vad han heter. 80 han blev nu. Förra säsongen då började han som en 74, så det var ju riktigt bra det. Han kommer nog få spela i NHL. Och Cowan gått upp till 85, det är riktigt bra det. Då har vi liksom två, första backparet här är ju ganska stabilt. Målisar då. Och jäkla, Lenar har gått upp till 84. Det är riktigt bra. 84 och sen 23 år, det är grymt. Craig Anderson fortfarande 85. Jag funderar om jag ska trada bort Craig Anderson i år faktiskt. För han har ett år kvar på sitt kontrakt. Och han är 33 år. Plus att Lenar bara ett snäpp sämre än han har. Lenar typ 23. Så jag tror faktiskt att jag ska göra det. Men nu ska vi kolla här. Vänta, vi har det som där. Pampen, han gick upp till 70. Det var ju bra det. Wennberg, där är han. 64. Det är bra det. Sen har vi Nylander här nere också. Det är väl fint. Vi tar upp de här lite i femmen och sådär. Så där kör vi. Försvaret då. Här har vi Obo. Det är ganska svaga backar vi har här. Men ja. Goalist då. Eller han är han ju. Ja. Där är han. Vi har 69. Han är ganska bra. Han är ganska bra han. Men ska vi kolla in på det här uppställningsflyttar. För att se om alla de där draftvalen vi gjorde. De spelade nog i det här CHL och sånt där skulle jag tro. Men lag nu. Nu ska jag säga O'Brien. Där Lassan. 71 han blivit. Men han spelar en säsong till i CHL, det är lika bra. Annars måste vi ta upp han till AHL. Han kan inte spela i, eller han kan inte spela i AHL. Han måste, vi måste ta upp han till NHL i sådana fall. Men han får vara med kvar en säsong där i CHL. Och sen kommer han nog platsa i mitt NHL-lag. Vad har vi mer här nere då? Wennberg spelar redan där. Harper, helt okej. Nylander, Varna, Richie, Honka. De här kommer nog bli mycket bättre efter första säsongen. Ska vi kolla på målvakter? Har vi någonting där? Nej, det har vi inte, men vänta, nu ska vi kolla in här. Ska vi kolla om vi ska, det kommer nog inte bli nå. Vi kommer nog kunna simulera ända bort till säsongstarten, men det kommer inte bli så mycket annat. Finns inte så bra free agent kvar faktiskt. En 80-back, han skulle knappt plats i laget. Thomas Vokun finns kvar, men han skulle inte ens platsa. 38 bast, Nabokov, Tim Thomas, bara massa ås gamla rutinerade goalies, eller ja, goalies. Men ska vi kolla in på vårt lag och så ska vi titta på vad vi behöver egentligen. Om man kollar på laget så här så tyckte jag faktiskt att jag tror vi ska trada bort Bob Ryan också faktiskt. För han har också ett år kvar på sin kontrakt. Och om efter det här året så skulle nog han vilja ha typ 58 miljarder i lön. Plus att han är 27 och kolla på Evander Kane, han är fortfarande 23 så han kan bli mycket bättre fortfarande. För när han blir 26-27 där, då går de inte upp något mer. Ni ser på han potential, då har han vita stjärnor, det betyder att han inte går upp något mer. När de har gula, röda eller gröna så här, då kan de fortfarande bli bättre. Men när de har vita så där, då blir de inte bättre än så, då kan de bara bli sämre typ. Så jag funderar om jag ska trada bort han, för det första kedjan förra året funkar ju inte så himla bra med två prickskyttar liksom. Så för när vi ska ta in någon ny kanske. Plus att kanske ska ta ner Sobotka i tredje lina. Liksom ska vi nog ha en bättre vänster eller höger forward här på kanten. Men vi får väl se hur det blir. Försvaret är ändå ganska nöjd med faktiskt. Vi tar upp han lite sådär. Vi gör sådär. Första backparet är ju riktigt bra. Erik Karlsson och Cowan.
Sen har vi Serki och Gryba. Gryba. Så, åh, men jag ska nog kolla. Jag ska nog, vi kommer nog tillbaka snart. Så ska vi kolla upp. Det finns några bättre spelare. Okej, nu är jag tillbaka. Jag har kollat igenom massa spelare så här man skulle kunna trada med. Och det var två lag som jag tyckte var ganska intressanta. Den ena var New York Rangers och då var det Derek Stepan. Jag tycker han ser riktigt bra ut. 86 totalt, speluppläggare också. 87 i försvarsmedvetet. Han har 24 år. Plus att han har 4,5 guldstjärna i potential. Så jag tycker att det är riktigt bra det. Så han har 24 år, så han har typ 2 år kvar på att bli bättre också. Riktigt bra skott, liksom han är bra på allt. Han gjorde 64 poäng förra säsongen. Det är ju riktigt bra det. Ja. Plus att han är inte så högt i värde. Som jag skulle trada bort han mot Bob Ryan, skulle jag säkert kunna lägga till en spelare också. En till spelare som var lite intressant, Chris Kreider. Helt okej, okay, ändå ganska bra skott, så det är ändå helt okej. Okay. Men om jag skulle kunna göra, kanske jag skulle kunna göra, så jag byter Stepan och Carl Hagelin mot han. För Hagelin kan spela den där andra kedjan, det hade varit perfekt typ. Han är riktigt snabb, bra skott liksom, inte så jäkla bra på att försvara, men alltså han behöver inte försvara. 41 poäng gjorde han ändå förra säsongen, så jag tror nästan att han skulle kunna vara det. Stepan och Hagelin mot Bob Ryan typ. Eller så var det ju ett till lag och det var Montreal. De hade några fina, en sån som Galenchuk, tror jag det uttalas. 20 år bara, 4,5 guldstjärna potential. Bra på försvara, riktigt bra skott. Som bra på allt, men han gjorde bara 30 poäng förra säsongen. Men nu är han ju säkert mycket bättre än vad han förra säsongen. Han är 85 och totalt speluppläggare, han är en center. Man skulle nog spela på högerkanten och då spelar nu inte så himla stor roll. Sen har du med också en sån som Pacchiroretti, något sånt där. Han är riktigt bra skott, han är 88 totalt, så han är bättre än Bobby Ryan till och med. 25 år, han kan nog bli bättre på ett år till. Sen kommer han nog stanna där, man kommer säkert vara en 88 eller något sånt där. 60 poäng gjorde den förra säsongen. Liksom, det är också riktigt bra. Sen har man en sån som Gallagher, var jag också lite intresserad i. Han är ganska sniper, ja. Men jag vet inte riktigt vad om han, men alltså han är ändå lite sniper. Men det är de två lagen som jag, eller de spelarna som jag är lite extra intresserad i. Men jag tror nästan på att en som Stepan, jag tror han skulle kunna vara riktigt bra faktiskt. Vi ska testa här nu då, vi ska testa ju alltid Stepan. Och sen ska vi kanske, om vi kan fixa till, så slänger vi dit en Carl Hagelin. 26 år liksom, 83, jag skulle vara ganska perfekta på vänster, högerkanten får han att spela på blir det säkert, men han är vänsterform, men det spelar ingen roll. Men jag tror han skulle kunna göra ett ganska bra jobb där faktiskt. Så Hagelin, Stepan mot Bobby. Tror ni det skulle gå? Det skulle ju kunna funka så här, vänta nu ska vi kolla, man kan ju kolla så här. Där ser ni bytesvärdet på Bobby. Och så där är de där, jag tror nästan vi skulle kunna få lite mer utav de här. Ska vi slänga dit den första runda också? Varför inte liksom? Finns det något mer? Jag tror att vi skulle kunna få lite mer utav de här faktiskt. Jag vet inte fan. Har de någon sniper här nere? Zuccarello Åsen. Boyle. Är inte han typ tung? Han är jävla 2 meter lång. Han är väldigt tung, men jag vet inte fan. Pallar han liksom. Anton Strålman skulle inte riktigt platsa. Inte fast. Just att kolla på deras mål så här de har. Jag ska kolla på målvakter här. Den här Brennan, de draftade han i år. Kolla, 68 totalt, 20 år. 4,5 guldstjärna och han gick 25 totalt i första draften liksom. Ni ser det höger hörn där jag håller på att ändra just nu. 25 totalt gick han i år. Så jag kunde plockat upp den här grabben, men jag gjorde aldrig det. Alltså det hade ju varit kung om vi kunde drafta upp han. För han liksom 4,5 guldstjärnor också, det är grymt bra. För att gå 25 i rundan liksom, eller 25 valet. Plus att de har Henrik Lundqvist liksom så. Men jag funderar på det här, ska vi testa att slänga in en litet andra val också, bara för att ifall att vi drar en andra runda så där. Nu ska vi kolla här då. Det där är bytesvärde på Stepan. Det där och sådär och sådär. Och så det där mycket är det på han. Jag tror nästan det här skulle gå igenom. Ska vi testa, jag klickar på ju nu. Det gick inte igenom, okej. Vi tar bort den andra rundan då. Sådär då. Men ej! De kan få en fjärde runda av oss. Men vad fan, ofta de inte går med på det.
Vänta, om vi har något. Vi slänger in den här liksom. 2020 liksom. Jag tror inte jag behöver den rundan. De här borde de ju gå med på. För jag vill hellre ha första runda i år faktiskt. Och de gick med på det. Vi har två nyförvärv. Vi slängde bort Bobby. Det kan vara ett stort misstag, men jag tror faktiskt att det är riktigt bra för laget. Derek Stepan och sen fick vi in Carl Hagelin. Så nu har vi två, tre, fyra svenskar av till och med i laget, kommer jag på. Vart är Stepan? Han ska spela i första tror jag. Och sen skickar vi upp Turis där. Sen drar vi ner sådär, sådär, sådär. Subotska kan spela... han kan spela där tror jag. LaRose, han får spela där. Greening, du tar bänken. Och Zibanejad inte ens med. Oj, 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 nu har vi många spelare här som vi måste spela. Greening tar bänken. In med Stoll som fjärde där. Sen ska vi kicka ut. Ska vi kicka ut Neil eller? Han är fan ganska dålig. Men han är ju slagskämpe. Är den här bra? Är han bra på försvar? Han är fan bra. Skicka ner han i fjärde linan istället. Han får ta oss med en Neil. Det har varit kul att känna dig, men du har inte en plats i laget längre. Vi måste ta in en sån som Zibanejad. Så där och så gör vi så där och så tar vi Zibanejad. Så där, kolla nu, ser ju laget ganska bra ut faktiskt. Stepan, Spessa och Evander Kane. Zibanejad, Turis, Turris heter han säkert, men jag vet inte fan. Carl Hagelin, Subotka, Smith, MacArthur, LaRose, Stoll och Konacher. Försvaret ser ju ganska bra ut. Kanske skulle ha in någon typ 83 back här eller någonting, men fan. Sen ska jag nog trada bort Craig Anderson, men det gör jag nog inte än tror jag faktiskt. Jag ska nog vänta lite med den, men alltså jag tror det här är slutet på videon. Det har varit en ganska lång video, inte? Vi ska skicka ner de här noobsen som inte platsar laget. Kondra, du spelar inte laget, synd om dig. Greening, du spelar inte laget, synd om dig. Neil, du spelar inte laget, synd om dig. Men det är nog slutet på videon då. Hoppas ni gillar den här, lämna gärna en kommentar om ni vill att jag ska försöka trada till med någon spelare eller något sånt där. Det hade varit väldigt kul om ni kommenterar något sånt där. Lämna gärna en like och allt sånt där. Men det är nog slut för mig, så hej då.